Det har ju kostat alldeles för mycket. Det har ju tagit så många år av mitt liv. Och, ja. Men senare tid så har jag börjat kunna tänka lite mer på vad som kommer efteråt. Att det kommer finnas ett liv även efteråt. Att det finns mycket som jag vill göra och sådana saker. Hej, det här är Camilla Kvartoft från Veckans Brott. Får jag komma in? Ja, absolut. Ni är välkomna in. Tackar. Hur många är det som sitter här på Hinseberg? Här på Hinseberg sitter 93 personer. 93 kvinnor? Yes. För det är Sveriges största kvinnofängelse. Det är i särklass Sveriges största. Vi har ungefär en tredjedel av alla dömda kvinnor i Sverige. Mm. Och vad har de begått för brott då? Alla typer av brott. Som till exempel? Allt ifrån trafikbrott till mord och allting däremellan. Mm. Och hur ser säkerheten ut här på Hinseberg? Jag kan inte närmare gå in och berätta så, men vi ligger ju med den högsta säkerhetsklassen för kvinnor. Det är säkerhetsklass 2 då. Det är höga staket, det är taggtråd där ute. Går det att rymma härifrån? Det går att rymma överallt ifrån, men jobbar emot att, eller för att man inte ska vilja rymma. Ja, det är ju speciellt att jobba på ett kvinnofängelse. Det skiljer sig ganska mycket från att jobba på ett mansfängelse. Jag har haft möjligheten att göra båda och. Och kanske den stora, största skillnaden är att kvinnorna i mycket större utsträckning är offer, såväl som gärningsmän. Ofta så har de en problematik som rör sig kring att man tidigare blivit utsatt för saker och ting. Att man har blivit illa behandlad, fysiskt trasig, psykiskt trasig i högre utsträckning också. Hur länge har du suttit här på Hinseberg? Jag har varit här i 3 år nu i februari. Och vad är du dömd för? Jag sitter dömd för mord. Berätta hur det är. Idag till exempel så har jag haft skola på förmiddagen. Och då läser jag 2 olika ämnen. Annars så går jag och jobbar på industrin. Och där sysslar man med enklare monteringsarbete, plocka skruv och lite sådant. Och en del sitter och syr. Det är väl mycket förvaring, det kan man väl påstå. Ja, det är så här det ser ut. Ja. Hur stort är det? Det är ungefär 6 kvadratmeter här inne. Det finns ju tv. Mm. Och en säng då. Anslagstavlor för att sätta upp bilder. Och här är en uppsättning bestick. Varför då? Ja, det försvann väldigt mycket bestick ett tag. Så nu har de fått egna bestick då. Och sen när de sitter där, då ser man ju vid visitation också då att det inte är någon åverkan på dem. Det är ingen som har gjort något med dem och så. Vad de är vässat dem? Slipat ja. Dem. Mm. Skulle du klara ett liv i frihet idag? Jag är tveksam. Alltså skulle jag komma ut och vara fri så här helt abrupt på en gång så skulle det vara någon sån stor chock. Jag har ju missbruk bakom mig också så att där har vi en stor riskfaktor. Men så här går du och låser då både morgon och kväll? Ja. Hur känns det? Ja, man har väl blivit van så. Ja. Det är väl roligare att låsa upp. Sen så har vi också självförvaltning. Det innebär att man lagar mat på avdelningen, att vi är självförsörjande. Om man är sin självförvaltningsdag så är man 2 stycken kvar på avdelningen och lagar lunch och städar. Hur många är det som bor på den här avdelningen? På den här avdelningen är det 13. Finns det interner som kan känna sig hotade här utav andra intagna? Ja, det händer att de kommer och säger att de är rädda för någon och så. Ja, jag bär ju då ett telefonlarm och så finns det de som har stavlarm. Och sen finns det ju de som är utrustade då med batong och OC-spray. Behöver ni använda det någon gång? Jag har inte varit med om och gjort det då. Men det har väl hänt tror jag någon gång. Vad blir din uppgift här då som personal? Hur umgås du med de intagna? Ja, jag kan vara ute på avdelningen, spela lite kort med dem. Eller bara sitta och samtala då. Ja, men när man jobbar som kontaktman är det ju väldigt viktigt för att man ska kunna gå framåt då. Eller så att de ska få där de behöver till den dagen de ska gå härifrån då.
Många lås blir det. Det är många lås. Ja. Överallt. Här ser vi ju då en del av rastområdet för en del av våra intagna. Ja. Här får de som har psykiatrisk problematik tillbringa sin promenad. Och hur ofta får man komma ut? Varje dag. En timme om dagen har man rätt till. Vad är det för byggnad här då? Den som ligger närmast här, det är vår industri. Och där tillverkar vi även de intagnas kläder till alla kvinnliga intagna i Sverige. Och det här är kläder som internerna ska ha. Mm. Tanken är att de ska se lite mer kvinnliga ut. Det är lite mer insvängda modeller så här, som du ser. Ja. Och sen är det ju också färgerna gör ju mycket. Men får de alla de här kläderna? Ja, i stort sett kan man väl säga att de får väl en av varje då. Och ni har även små barnkläder? Ja. Vi har ju faktiskt små bebisar som bor här ibland. De både föds här och kommer hit också ibland. Men de är inte här så länge, de upp till året ungefär. Ja, de var fina. Ja, det är gulligt när det är litet. Hur är det att jobba här? Toppen, jag trivs jättebra. Det är så kul att se hur tjejerna verkligen utvecklas, för det gör de. Har de nytta av att ha jobbat här i syateljén när de kommer ut? Absolut, och dessutom så får de ett diplom när de går härifrån. Vad är det som krävs för att du ska klara ett liv i frihet? Jag har ju stor förhoppning på själva behandlingen som jag ska till nu rätt snart. Det är en 12-stegsbehandling. Och vad går den ut på? Man går igenom hela livet och man sitter i grupp och tar upp olika ämnen och olika teman. Och man kartlägger både sitt missbruk och sin kriminalitet. Många gånger handlar det om att det här är en upplevd känsla också från de kvinnliga intagna. De skuldbelägger sig själva. De har misslyckats igen. Jag är en dålig mamma, jag är en dålig individ, jag är en dålig människa. Och här handlar det mycket om att vi får jobba med att bygga självkänsla och tillit. Och bygga upp många gånger ganska långt nerifrån. Hur är det att sitta här på livstid och inte veta när du kommer ut? Det är hemskt. Det är en riktigt tung bit, men man försöker inte tänka på det så mycket. Utan ta dag för dag och hålla sig sysselsatt så mycket som möjligt. Men senare tid så har jag börjat kunna tänka lite mer på vad som kommer efteråt. Att det kommer finnas ett liv även efteråt. Jag vill resa, jag vill gifta mig, jag vill hoppa fallskärm, jag vill skaffa hundar. Jag har allt mellan himmel och jord. Sofie är en av fem kvinnor som sitter på livstid just nu. Och ja, Leif, har du varit på Inseberg? Ja, det har varit, men det var väldigt länge sedan. Det var på 70-talet, vad kan det vara? Ja, närmare 35-40 år. Mm. Jag har bara varit där en gång. Anstaltschefen här talar om att det är stor skillnad mellan mans- och kvinnofängelser. Ja, det tror jag. Ja, det där med att man får ha metallbestick på rummet, det vore omöjligt på en säkerhetsanstalt för män. Jaså, ja. Ja, det skulle inte gå, va? Att man har bebisar till och med på fängelser? Ja, nej, men det är ju grunden på det faktum att de är betydligt lägre risker då för personal och med intagna än vad manliga intagna. Håller du med om att kvinnliga interner, alltså gärningsmän, också är offer i högre grad än vad män? Ja, det är ytterst sällan du kan säga att att det här har hänt trots att de hade träffat en idealisk äkta man, för det har de inte. Och den brottslighet de har gjort sig skyldig till, speciellt när det gäller grova våldsbrott, det riktar sig ofta just mot karln i förhållandet. Men du, det här med kvinnliga gärningsmän, hur ser samhället på dem egentligen? Jag vet faktiskt inte. De är sällsynta, de är väl en på 20 typ. Va? Mm. Utav de som sitter inne och ja, det är möjligt att, jag har inte funderat på det. Är det okvinnligt att begå brott? Ja, det är ju den meningen att de är inte alls lika kriminella när det kommer till traditionell brottslighet som män är. Va? Allt annat lika. De är betydligt mer laglydiga. Det är alltså bara 250 kvinnor som sitter i fängelse i Sverige idag. Det motsvarar 6% av alla som sitter inne. Precis, ja.
Ja, det är inte särskilt mycket. Och den siffran har varit ganska stabil över mycket lång period. Hur ska man förklara det då? Ja, de har helt enkelt lägre kriminalitet. Och speciellt när det kommer till sådana där brott som ger långa straff, som grova våldsbrott och narkotikabrott. Så. Mm. De här kvinnliga narkotikadömda exempelvis, de är nästan alltid tunga missbrukare själva. Och de har fungerat som kurirer och sådär. Och anknytningen till verksamheten är ju via någon närstående kar. Så de har åkt med av bara farten. Mm. Här då så får de plugga, de jobbar, de städar och lagar mat och så. Alltså, ger du de här kvinnorna någon chans, de som sitter på Hinseberg? Många. Det stora problemet för dem som kollektiv betraktade, det varierar naturligtvis i det enskilda fallet, det är ju att många av dem har ju ett tungt missbruk i sin historia. Va? Sen har de ju en enastående förmåga att när de kommer ut och så springer de på nästa kar. Som har samma kvalitet som den förra och sådär. Jag är hyggligt bekant med en av dem som brukar vara, hon är mer eller mindre stamgäst där, trots att hon är äldre än vad jag är. Och det är en förskräckligt trevlig och begåvad kvinna, va. Men just där med karan fixar hon inte och sen har hon sitt missbruk. Och sen är det dags igen, va. Något år eller två efter det att hon har muckat så är hon tillbaka så. Mm. För nya sådana här narkotikabrott. Och jag har sagt åt henne, ge fan i de där dumheterna, va. De tycker ändå att punktligt så dockar hon in. Kvinnor och män som suttit i fängelse, återfallsfrekvensen där är väl 65%, tror jag. Ja, just det. Men det är den för den här typen av klientel. Och för yngre män som sitter på anstalt så är den ännu högre. Va? Ja. Om du tar fängelsedömd, män som har dömts till mer än 7, då, mer än 6 domar, sannolikheten, och som är så där i 30-årsåldern, den mest aktiva tiden. Sannolikheten för att de ska dömas en sjunde gång, den är närmare 100% faktiskt. En bestick? Varför då? Ja, det försvann väldigt mycket bestick ett tag. Så nu har de fått egna bestick då. Och sen när de sitter där, då ser man ju vid visitation också då att det inte är någon åverkan på dem. Det är ingen som har gjort något med dem och så. Vad de är vässat då? Slipat ja. Skulle du klara ett liv i frihet idag? Jag är tveksam. Alltså skulle jag komma ut och vara fri så här helt abrupt på en gång så skulle det vara någon sån stor chock. Jag har ju missbruk bakom mig också så att där har vi en stor riskfaktor. Men så här går du och låser då både morgon och kväll? Ja. Hur känns det? Ja, man har väl blivit van så. Du dömd för? Jag sitter dömd för mord. Berätta hur det är. Idag till exempel så har jag haft skola på förmiddagen. Och då läser jag 2 olika ämnen. Annars så går jag och jobbar på industrin. Och där sysslar man med enklare monteringsarbete, plocka skruv och lite sådant. Och en del sitter och syr. Det är väl mycket förvaring, det kan man väl påstå. Ja, det är så här det ser ut. Ja. Hur stort är det? Det är ungefär 6 kvadratmeter här inne. Det finns ju tv och en säng då. Anslagstavlor för att sätta upp bilder. Och här är en uppsättning. Den högsta säkerhetsklassen för kvinnor, det är säkerhetsklass 2 då. Det är höga staket, det är taggtråd där ute. Går det att rymma härifrån? Det går att rymma överallt ifrån, men jobbar emot att, eller för att man inte ska vilja rymma. Ja, det är ju speciellt att jobba på ett kvinnofängelse. Det skiljer sig ganska mycket från att jobba på ett mansfängelse. Jag har haft möjligheten att göra båda och. Och kanske den största skillnaden är att kvinnorna i mycket större utsträckning är offer såväl som gärningsmän. Ofta så har de en problematik som rör sig kring att man tidigare har blivit utsatt för saker och ting. Att man har blivit illa behandlad, fysiskt trasig, psykiskt trasig i högre utsträckning också. Hur länge har du suttit här på Hinseberg? Jag har varit här i 3 år nu i februari. Och vad är du? Vakten. Hej, det här är Camilla Kvartoft från Veckans Brott. Får jag komma in? Ja, absolut. Ni är välkomna in. Tackar. Hur många är det som sitter här på Hinseberg? Här på Hinseberg sitter 93 personer. 93 kvinnor? Yes. För det är Sveriges största
kvinnofängelse? Det är i särklass Sveriges största. Vi har ungefär en tredjedel av alla dömda kvinnor i Sverige. Mm. Och vad har de begått för brott då? Alla typer av brott. Som till exempel? Allt ifrån trafikbrott till mord och allting däremellan. Mm. Och hur ser säkerheten ut här på Hinseberg? Jag kan inte närmare gå in och berätta så, men vi ligger ju med... Det har ju kostat alldeles för mycket. Det har ju tagit så många år av mitt liv. Och, ja. Men senare tid så har jag börjat kunna tänka lite mer på vad som kommer efteråt. Att det kommer finnas ett liv även efteråt. Att det finns mycket som jag vill göra och sådana saker.